Hör vad Hanna tycker om introveckan på ridning. Jag heter Hanna och jag går i årskurs 1 på Realgymnasiet i Nyköping med inriktning häst. Och nu introveckan här, den har varit rolig och lärorik. Vad har ni gjort för någonting? Vi har kört trav med russ och skettisar. Och vi har haft stalltjänst, då har vi mockat och fodrat och släppt in ut från hagen. Och sen så på kvällarna och så har vi lagat mat tillsammans och spelat spel och umgåtts med lärarna och varandra. Vad har varit bäst den här veckan då? Bäst har nog varit när vi har kört, liksom varit med hästarna och kört och sen också på kvällarna med gemenskapen tillsammans.